Vittnesmålet från Victorias semester med barnen blir så tydligt. Kronprinsessan Victoria befinner sig i Brasilien med familjen. Nu kommer det fram hur de har det. Drottning Silvia är garanterat på ett strålande humör. För första gången har hon fått med sig stora delar av kungafamiljen till Brasilien, redo att dela nya härliga minnen från det land hon har så stark anknytning till. Det är första gången som hon befinner sig i landet tillsammans med barnbarnen prinsessan Estelle, prins Oscar, prins Alexander, prins Gabriel och prins Julian, ett kvitto på vilket härligt äventyr kungafamiljen just nu upplever. Det är väldigt fint att de nu får den möjligheten. De ser mycket fram emot den här resan, sa hovets informationschef Margareta Thorgren till Svensk Damtidning inför resan. Victorias semester med barnen. Även kronprinsessan Victoria och prins Daniel har lämnat hårkopplingar till landet i form av en lyxvilla vid den brasilianska kusten, runt stranden Resende Itacaré, och enligt uppgifter till Svensk Dam är det också där som kungafamiljen just nu befinner sig. Platsen är perfekt att tillbringa höstlovet på. Stränderna är kritvita. Palmerna vajar i vinden med perfekta vågor för att ta med sig surfbrädan ut i vattnet och surfa. Vittnesmålen från platsen. De som varit på plats runt stranden Resende Itacaré har bara positiva saker att säga. Det framkommer när man läser vittnesmålen från turister på sajten Tripadvisor. Mycket fin strand. Liten och med det fridfulla havet bodde vi på Man Oil kiosk och servicen var utmärkt. Kan verkligen rekommendera den här platsen, skriver en person. Landskapet är vackert på grund av alla kokospalmer. Vi var där i slutet av året och då var det mycket folk på stranden. Vi hade problem med att hitta ett tält att vistas i. Men stranden är platt och vågorna är konstanta, vilket man njuter av, skriver en annan.